Tja. Tjena. Du heter? Felicia Remke. 18 år. Fyller 19 till augusti. Bor i en liten by som heter Landvetter utanför Göteborg. Vad har du för låt? Jag ska sjunga en egen skriven låt faktiskt. Egen skriven låt. Vill du ha stor? Jättegärna. Ja. Ja, du får ta den där under. Jag vet att den är, det vet att den är... lite muskler. Kör den, känner du redo? Yes. Like yesterday when you teach me how to skate. You said life is a road ride and don't be afraid. On your guitar we used to play all day long. You said one day you'll grow and make your own songs. And that's what happened to me, yeah, you made me complete. I still got 10 leads but I flow with a melody. I've been on my own since you left me on the road. The road you call life, the road where you didn't belong. Oh yeah. The road you call life, the road where you didn't belong. Nowadays I use to escape on my own. Stare at the bright side and scratching my bones. And play guitar is what I do all day long. Trying new chords and making new songs. So what life brought to me was a reason to believe that I one day succeed without you being near me. And I've traveled the roads, found a place to call home. To row we once rode was a lot where you didn't belong. Det var skönt. Och får det ur sig. Det var jättefin text. Fantastisk tack. Tack text. Men Felicia, bli artist. Man kan ju också välja att bli låtskrivare. Och börja där. Du behöver jobba ganska mycket på din röst. Ja. För att få flexibilitet och kunna uttrycka allt det där som du har inom dig. Så jag skulle råda dig till att börja där. Tack så otroligt mycket för att du kom, Felicia. Stort kram på dig. Hej, hej.